andra gången i rad. Hur grymt känns det? Känns jättebra. Det var en kort väg till bältet den här gången. Roligare att gå igenom lite fler matcher innan man tar guldet, men det här är fortfarande roligt, absolut. Kommer du ställa upp nästa år igen? Kanske, vi får se. Jag är inte helt hundra än. Vi får se. Inte helt hundra. Gå igenom lite av matchen. Hur kändes det? Du blev träffad några gånger, men det var annars bara du som träffade nästan. Ja, fan. Han var jättestark. Otroligt stark. Starkare än jag hade förväntat mig faktiskt. Lite långa armar, så det var ganska... distansen var lite svår att hitta. Men jag lyssnade att min tränare Sargon gav mig tipsen och det funkade. Det såg ut som att du lyssnade väldigt bra på dina coacher. Har du blivit bättre under tiden du har kört, eller har allt varit bra? Absolut, absolut. Det kommer med erfarenheten. Jag gör fortfarande inte allt han säger. Jag hör vad han säger, men ibland så tvekar jag. Men ju mer matcher man går, desto mer och mer lär man sig lyssna och verkligen ta in det han säger. Det funkar oftast, eller funkar det alltid. Avslutningsvis, vill du säga någonting? Du har många fans, du har många vänner. Vill du säga någonting till alla? Jag vill bara ge en fet shoutout till hela min klubb, Sweden Top Team. Sargon, Sveriges bästa tränare utan tvekan. Och varenda en som kommer heja på mig idag, tack så jättemycket från djupet av mitt hjärta. Och alltså, du får också en present av oss, du får en väska av Ultimate. Varsågod. Tack så mycket. Grattis igen. Tack så mycket, ha det bra.